Vad händer i kroppen när vi utsätts för flera dagars hög värme? Kroppen strävar ju alltid mot att det ska vara 37 grader och är bra på att göra den anpassningen. Kroppen har olika sätt att reglera värme, och om det blir varmt under flera dagar och dessutom väldigt fuktigt, då blir den här regleringsförmågan mycket sämre. Och då börjar temperaturen långsamt stiga i kroppen. Den blir lite mer än 37 grader och då får man symptom som man inte mår bra av. Kan du ge några exempel på symptom som tyder på överhettning? Törst, huvudvärk, yrsel, muskelsvaghet, kramper är ett symptom på att överhettningen börjar komma, och det ska man ta på allvar. Då ska man dricka mera och försöka uppsöka någonstans där det är svalare. Kan man drabbas av värmeslag, eller är det bara en myt? Ja, man kan drabbas av värmeslag, och rent medicinskt så definieras det som en kroppstemperatur över 40 grader och att man börjar bli förvirrad, mentalt påverkad. Det är värmeslag, och det är ett allvarligt tillstånd som man behöver akut hjälp för att klara av. Och får man hjälp med avkylning och vätska och oftast salt, så är det ett tillstånd som allra flesta fall går att häva om man blir frisk ifrån. Kan man bli uttorkad, och vad innebär det? Ja, man kan bli uttorkad. När kroppen då ska reglera temperaturen så utvidgas blodkärlen på huden, och samtidigt så startar svettning, och då förlorar man mycket vätska. Den vätskan behöver man ersätta för att inte bli uttorkad. Och själva uttorkningen tolkar kroppen då som att nu är det för lite vätska i blodomloppet, och då försöker den spara på vätska. Det leder till att kroppen blir sämre på att svettas, vilket är farligt, för då blir man ju ännu sämre på att sänka temperaturen. Och dessutom så får man då en mindre blodvolym, då blir man yr och får ett lågt blodtryck. Och också så blir själva blodet mer koncentrerat, det blir mindre vatten i blodet, och då kan risken för blodpropp också öka. Kan man förbereda sig inför en värmebölja? Ja, till viss del så kan man vara uppladdad med vätska. Jag tänker samma dag eller dagen innan så kan man ändå, annars så kissar man ute. Det är ett konkret råd att man ska inte vänta med att dricka tills man blir törstig, utan så fort det blir varmt så sätter man igång och dricker. Och det är ju framförallt vatten som man rekommenderar som vätska. Hur ska jag tänka när det är riktigt varmt? Jag tycker att man ska fundera på vilka aktiviteter man planerar, att man anpassar det man ska göra. Det är dumt att planera hårda fysiska utomhusaktiviteter just sådana dagar. Sen tänker jag att man också ska titta på hur man har det hemma. Har jag något ställe hemma som kan bli lite svalare? Har jag markiser, persienner? Om man har någon äldre släkting så tycker jag att man ska fundera på om man behöver hjälpa den på något sätt med att kanske skaffa en fläkt, och också titta på hur den har det inomhus. Sist av allt, minnesregel vid värme. Drick vatten, stanna inne, hatt. Drick vatten, stanna inne, hatt. Drick vatten, stanna inne, hatt. Drick vatten.